Bloggen i Platonhallen. Två profiler som är mer kända från andra idrotter kanske. Pontus Hugosson, fotbollsaktiv på Motala. Daniel Lövetsson, speedwalker. Men nu gör ni något helt annat. Pontus laddar för träning med MyFC på fyra lag. Nu hörde jag inte riktigt. Ni laddar för träning för MyFC på fyra lag. Ja, det ska bli kul. Vilken är din plats i laget? Jag är back. Vad säger du om säsongen så här långt? Det är roligt. Så är det. Nej, men det har väl gått bra. Bättre än förra året. Vad har ni nu i Skäblacka borta nu? Ja, vi tvistar om det. För det är ingen som vet vilken dag det är riktigt. Så vi får se om vi har lag eller inte. Men du med eller? Ja, får se. Ja. Daniel, du har spottat in lite mål hittills. Ja, två har det blivit i alla fall. Men hur ligger du till i interna poängligan? Vet du? Ja, jag vet inte. Skytteligan ligger nog med det. Hars har gjort två. Så den är nog ingen som har sprungit iväg där. Men poängligan har jag inte en aning om. Det är oviktigt. Det är bara mål som gäller. Vad betyder ishockeyn för dig då? Kanonbra träning. Ja. Helt klart. Det är ganska likt egentligen om man tänker efter. Va? Det är intensivt i en minut, sen är det vila. Ja, det är, det är kroppskontakt och det är snabba beslut. Så det är perfekt. Mycket roligt att springa. Men i ishockey behöver du muskler och i speedway vill man helst vara så tanig som möjligt. Eller hur? Ja, men man vill ändå ha lite så man kan stå emot när det ligger så här. Ja, precis. Ha något. Sätta emot. Så ja, det är bra. Vad tror du om Skärblacka på i helgen då, borta? Ja, det blir tufft. Du är med då, ja, jag tror det. Ja. Men de leder ju serien och vann förra året så de är ju bra. Mm. Så vi får nu åka dit och göra det bästa vi kan. Men om vi pratar lite speedway då, du blir sista pusselbiten och inne i praterna som gästförare då. Ja. Hur känns det att vara tillbaka? Det var några år sedan du körde. Ja, det var några år sedan. Jo, men det känns bra. Jag är lite äldre nu så... Det ska nog gå bättre än förra gången, det tror jag. Vad talar för att du kommer att lyckas och ta lite poäng? Hur mycket får du köra för det första, tror du? Ja, det är det man vet ju aldrig, va? Men det är väl en av anledningarna till att jag skrev för Piraterna var att ser en, det finns en chans att åka, helt klart. Så jag hoppas på att få ett match, helt klart. Och du har ju synts under Piraternas match och hjälpt Jonas, din bror och sådär, ja, redan tidigare. Precis, det är ju en liten fördel med att man känner ju alla. Mm. I och för sig känner man ju de flesta som åker i alla fall, men man vet ju hur Stefan funkar och hur det fungerar i Piraterna. Som jag har varit med Jonas i två säsonger nu, så ja, det ser jag som en fördel med. Det är många som pratar om den här Seifert innovärvningen. Tycker du den är bra eller liksom, kunde man varit utan en sån värvning? Eller jag förstår tankarna av Stefan, helt klart att det är skönt att ha någon som sitter hemma och är riktigt duktig ifall att det händer något, va. Mm. Och man ska ju aldrig säga, vi vet ju inte vad som händer i Ryssland. Det är väl, jag har förstått det, anledningen till att det inte kommer, för att det är så mycket i Ryssland. Mm. Men vem fan vet vad som händer där? Nej. Och då kanske jag vill komma hit, och blir det skador då kanske jag kan komma i alla fall, va. Så det blir det bonus och vad. Ja, precis. Så jag tycker det är bra. Plus att om det blir slutspel då, och han har sagt att han ska åka där, då blir det en grym injektion för laget att han kommer. Så det är, jag förstår. Helt klart. Bra då. Pontus då, hur mycket har du kört speedway? Nej, ja. Har ni vuxit upp ni två ihop eller? Ja. Är ni i samma årgång eller? Nej, han är inte yngre, men vi har ju... Är du 84, Pontus? Ja, ja. Jag får ta hand om honom hela livet. Och du är 83. Ja. Men ni spelade i samma hockeylag tidigare, ja, år och så. Ja. Men vad säger, är du ofta på Dunterberget och ser speedway och så eller? Ja, så mycket jag hinner. Ja. Jag var med så mycket förr så jag orkar inte titta på honom. Nej, men det har inte blivit så mycket nu på sista tiden, men... Tränar ju ibland också, så det får gå före. Fortsätter du IFK och stå i mål där? I femman blir du? Får vi se. Har du andra anbud också? Målvakt, det finns inte så gott om. Ja, men det finns det. Något särskilt du vill berätta om? Nej, det är inte det. Inomhuskupparna börjar ju nu. Kommer det stå för IFK då, eller? Jag har sagt att jag gör väl det om det är krisa, men jag spelar gärna inte inomhus för knäna är ju... Alltså du spelar inte inomhus för knäna är ju... Aha, okay. Ja. Jag klarar inte med knäna. Aha. Så det hoppar jag. Går bättre att spela ishockey med knät eller så? Ja, det gör det. Du pressar inte på så mycket? Nej, det är så stumt i golven, så det är det som förstyr. Mm. Bra, men ha en bra träning då. Ja, vi gnäller med. Ja, tack så mycket.